Oj, oj, oj. Kom igen. Jag hade spurt på en till här. Du släktar för en poäng och säger nå, så här har vi äntligen börjat. Välkommen. Vi får börja med att synja kår, två kår. 1032, Kristus svärre, Tlaimsen står och nej. Och 1041, skick upp på nämn Jesus. Kristus svärre. Kristus till Lamsen står och nej. Kristus kan frälsa ur vanda sorg och dig. Spårning kan lufsens nöjva mänga man. Tör ojna Kristus svära lojsar kan. Tui Kristus är svärre till omsens nej. Kristus är svärre till omsens dör och nej. Kristus kan frälsa ur vanta sorg och dig. Satan, du Kristus är svärre till omsens nej. Så hick upp och nämn Jesus. Jesus, nu han fär fram vi, och är vårt att han vill stäcka, och geva där fri. Han är när du Jesu löt och fettler tuntör. Hägg upp och nämn vi Jesus, nu han fär fram vi. Hek upp och nämn vi Jesus, nu han fär fram vi. Och är vojt att han vill stäcka, och gevat är fri. Han är när du Jesu löt och fettler tuntör. Hek upp och nämn vi Jesus, nu han fär fram vi. Ja, vi får synja er till en dag vår fyllter av sorg. Gott att synja så mycket av fyllter självt om det är sommarferie. Det är öllig gott. Er tun dævur fylltur av sår, hjärsta mot lästa tär. Byrna päran av Golgata, Jesus er sjara när. Byrna päran av Golgata, Golgata, Golgata. Jesus är svaran är. Kasta allt av Jesus och dä, ber bärstötta tun här. Birna päran och Golgata, Jesus är svaran är. Birna päran och Golgata, Golgata, Golgata.
Jesus är svaren är. För jag hjärsta sorg och kvörst har vinnor frälsaren ser. Berna bären och Golgata, Jesus är svaren är. Berna bären och Golgata, Golgata, Golgata. Berna bären och Golgata, Jesus är svaren är. För att bjuda kun alla våra hjärtliga välkommen till dessa lötna och vidföra att höra Brunnleif Jakobs trossa. Jag vet inte om det är sin joys nu, men kanske. Men det är för att trossa. Och tack leda och kun till våra hjärtliga välkomna. Och det är underfullt att veta att Kristus är svärd till hemsen stor och nej. Kristus kan frälsa och vanta sorg och dig. Spurningar lufsens, nuva mänga man, tör öjna Kristus svära löjsa kan, du Kristus är svära till hemsens nej. Herre, vi tackar dig för att du är svära och vi lägger lötna framför dig och vi tackar för att du är till steg. Vi ber dig om att signa det som ska komma fram och att du signa tar som för att tåsa och allt det som blir sunge och spalt här. Vi tackar för det och i Jesu namn, amen. Så færa vi til Sintja, Jesus djevur til et nytt løv. Jesus gjevur tær et nytt løy, nutja vant tær byrster han, øyna fram tøy han tær vøyter, hjärstans røv tøy tøyrer han. Kvønne spårning han kan grøya, og til trygt av en og løya, og med hjärstan tøy vil kalla han. Jesus gjevur tær et nytt løv, nutja vant tær byrster han, øyna fram tøy han tær vøyter, hjärstans røv tøy tøyrer han. Kvønne spårning han kan grøya, og til trygt av en og løya, og med hjärsta tøy vil kalla han. Jag kan vara där i natten. Jag säger som utsatsmann så att elan satt i ögonmörs. Det är dåligt av er. Det är helt säkert. Och kvar man märker till att tog av era möte till er underfullt och dåligt att kunna nöjda löten av erliga och märka herrens nerver. Det som Herren har lagt mig i hjärtan till en liten bådskap först till 17 Korinthierbrev 4. Jag ska läsa två vers här. Södna Korinthierbrev 4 och från vers 6. Här säger han: Tøy god som bei a ljaus god skuina fram ur myrsk. Et han hefur leta ta skuina og jörstun okkar. Og fyre
at kunnskaperen om dord Guds og i asjøen Jesu Krist skulle lysa fram. Men så sier han, men hentan skatt heva vit og løyrøylet. Fyre at hin avmetelig kraft skal vera fra god og ikkje fra ok. Og til oftane man høyre at det her er at nøyna så lite fører og hettar og hattar. Ta og nu øyna for når man skal prøva at se nokre år, til å begynne man se nokre år. Men hva leser vi der? Skatteren, som vi la oss si her, han Kristus, og vi der løyre i løten. Vi leser til Jeremias, jeg tar lagt til å kjøre tommelen opp der jeg skal sette dem ned. Og om ta for om man har hittet etter hvordan det gikk til løyre i løten. Jeg var en trutjatur av Rumänien, og her sa jeg hver affæren her, hvordan løyre i løten smyren gjørt. Og han etter meld rundt som han truste av han røy. Og så prøver han vi gjør det seg forskjellige modellen. Og hver som mislukket så tok han bare om igjen atter av noe. Ja, så løsker Herren vi og kan ta ut det. I mengd som vi talte av mislukket så løy vi åker. Men helst han vet det. Jo, han vet det. Han vet det er en løs. Og så kører han at og så fer han ut. Og flott urslit. Det var en av denne og en maver bær åk. Og han fyllte ur og på i nokre løykrok, eller tver løykrok. Og han tok vattnet ur denne a, og så skulle det køyrast i en brunn. Og han fyllte bare kroknar, og så teker han åtje og legger tvers rom her han her, andre henger her, og andre hese med. Og så fer han avsted. Og til det kom til brunnen, ta vær bare vatten ur ærer krokkene som har fyllt brunnen. Ta det gikk ikke nekker så jeg turer, så fer krokkene å ta seg sammen. Og henda krokkan som i hintje, hvis vi sier at hun i hintje høyre menna, hun var alltid full. Hun sier som vi hina til å komme fram. Til hun nytter hans. Til nekkemiddel ni. Nå, hvor sier du til? Tøy, ta vi komme fram til brunnen. Ta har vi bæra i vatten og i til å fylla opp i brunnen. Vatten og krokken. Ja, sier hun vian, men ta vi for å steg etter. Så får du å henge til mennene her som jeg har gint. Hikk etter til å ta. Og ta ser hun dette her. Ta hun for å hitte her som hentet krukkene ikke. Det var, hun var riva ugjene, og så vattnet jeg slett alle veiene med noen tjekk. Her var en veldig vøkst. Og så løs jeg til at Gud innskjer at han viter ikke at her skal han arbeide og tjøkne nok. Og han ferdig ikke utan at han viter ikke. Tror jeg at han vil hava alt rause ta og sykninger er. Han sier det selv, han sier det så, fyre at avmetelig kraft skal være fra Gud og ikke fra ok. Jeg har så lilla kraft, og alt dette her sier vi ofte andre mennkene og etter at. Men hun er fra Gud. Gud skal nok ordne det. Og jeg har alltid for å si noe som hendte, for til 2 måneder siden jeg var i Gran Canaria og ferreist. Da jeg har en vike etter, så synes jeg en ljøspunkt at det er antall i økken. Jeg sitter inne i en hotell, og her er en Per som sitter utenfor. Og det finnes at døveren tom, og henter kona. Hun teker og falter hendene sammen. Og jeg skundte meg så, etter tanken selv, nå får jeg prøve å vite hva det er, vite om feien og samtale, vet jeg.
Jo, det var livet rett og så færre ut. Nå er det tyskere. Men de begge skilte angst. Og medveren, han kunne ta seg angst. Så det var gammel å leve. Så vi ta seg angst sammen. Og jeg sier det, jeg var så imponert av Rysen her. At hun har jo bygge, sier jeg. Hvor fantastisk det å kunne gjøre det her, og så vi er. Men så tar vi kommet mer og mer å prate sammen. Nå merker jeg til medveren. Han en hjertende tryggvand. Men ikke hun, men jeg lykker å be hun. Men hun var fløkt inn i alle lærte med mann. Og øyelige tåker som hun var i. Og så prøver jeg å røyne til jeg som jeg finner ikke at dømes. Jeg prøver jeg å være her. Og Hebrea brev noe tvei, noe, men han som stuttet høy, var gjort lakren anklaner, han suttet av hitt, for det at han løy deg. Krundan vid dørt og høyer, så han av nøye gods skal lave smakka deg for jøtt. Så prøver jeg å være sin trinjato i at han løy deg, og han smakka i deg, hvordan han gjør det til. Dom skulle han smakka i dejan, så tja vi så väl här. Och i Salma 22 som David säger att det gauman, att tunga låg fast och gauman och tjanon och allt det där är så. Men det var av nej hansar och så vi är. Och ösen här, Jesus brevn 28, att nej är du frälst. Nå, ta vi då ta oss samman i en gammal halvan tojma, så färg jag ut och svim i hyllorna där. Så leier jeg meg her. Hvor sjåner jeg, og så vakner jeg etter her. Og jeg leier her en halva annan time. Nå kommer medveren her. Helt der som jeg rundt har sagt. Helt det. Helt det var øyelig ussalig. Han ganger til nøkron som jeg ofte har holdt og tar med taler og hatt det her ikke jeg, og så vi her. Til så kommer medveren her i Vittelmoen. Och kör runt mig och är vakna. Så säger han: "Du, kona mun ber mig komma över till dig." Ja, säger jag. Kvart säger hon. Nej, hon spurte mig om du vill döpa sig här i hilen. Hej, att håll var det här. Jag har alltid en lopp ut. Men du, vad gör man? Og jeg tok hendene sammen. Herre, nå har du lagt alt dette her sammen til togne egne her. Læt meg ikke takke nærke skøyva avkjør, men det er rødt i avkjør, så det er øysene kan være det her til er alt fremme etter. Og så sier han, men hva ble det til? Ja, sier jeg vil gjerne ta seg ved henne og sette henne en spørning. Jo, det kan man. Det er man som kommer ivet til her. Og så sier vi gjerne. Jeg vil alltid hilde til som Philip sier vi til åparen, hver ølige Bessøy sagt. Han sier, trost du av ødlund hjertet tøyne, så kan det være gjort. Det er ofte når jeg begynner ved Ivan til Kinklandi og så som vi er. Men jeg spurte gjerne til som til åparen, svære jeg. Trost du tøy, ja, Jesus Kristus er sonur Guds. Ja, sier hun. Det trykker vi. Nå, så har vi året at han blir. Og jeg husker om affæra at spyrja til jeg hotell noe nøy, det vet ikke bare oppøsning. Jeg far inn, så let meg unna bukser og kjørste, og så far jeg ut, og så dofte han her i hilen. Det var en fin folk her i hilen, og det råk opp på en av vina, det vi får i klaven i hilen, så dofte han. Og jeg var jo en forsfalk rundt han om her. Og åndsmennene tar seg til alt dette her. Nå kommer det opp av her til, så tar seg til alt dette her. Og den etter fikk jeg en medtillegg av samtale ved en åndske kone her. Og spurte hvordan alt dette her kom av Fyris. Og så sier hun, så forteller jeg alt dette her, hvordan dette kom Fyris. Så sier hun ved meg at du er stå... Er du prester? Og sier, nei, altså, mener du å si presten med kvitt kreja her? Ja, nei, sier, det er jeg ikke, sier.
Men jag tar inte chefer inne in på att jag kan kalla det prästaskapet. Det är då så lite av önskar. Men så får jag till det här. Så säger de, men kväver mandat är du till att det här? Jo, se, det här ska jag säga att det här. Efter att Jesus var där, så blev han grävlagter. Och så rörs han upp till tredje dagen. Och det här är vissa fyrtömmen i fjörde dagar. Tar för han ut till Oljefjall. Och här gav han en bå, jag ser 11 månader här, och säger Vittar, att jag skulle fära ut i allan heimen vid evangelien, säger vi igen. Och han som tror, han ska lära sig döpa. Och jag är en ävläkare av den här utramånen och tattlaren här som var på sugen av Jesus. Nå, men sånt är det då. Sådär ser det då. Vi är ombudsmän, Kristus är vanlig och ussalig, men Herren siknar. Och så slår vi färra till dömarna bötsna. Kapitel 6. Här är Mäver. Gideon. Så också också någon Gideon. Och det här är som jag vill säga nu, det är en ätchan till åkken. Det är inte med samma ut, men blev vi av vittnum herra. En ätchan till kära syster och bror och enda morgon. Då onkan annan hever god i himliga senta utan okkun som har lent vid Golgata. Och ondje öre görste hevran att ösa oi och som vi kunna ösa fra utan okkun som har finnit andan ut östan oi görste okkar. Ja, så har jag sett. Här är med vår handlade kattlaver, han heter Gideon. Och vi ska läsa Dömarabrevet kapitel 6 och 12 vers. Angel Herrens visste sig för honom för Gideon och säger vi han, Herren är vit här kärvekapp. Men så kommer Gideon här. 13 vers. Men Gideon svärar i honom, hör mig Herre. Hör mig Herre. Är Herren vid oss? Kvitt allt detta kom i oss? Och så börjar han hettar och hattar och så som vi är. Är det tjoftande så tjockum? Och som ena för när jag har hört om Brynleif Hansen. Det var en möte som tar i bönamöte. Så var det här kom i äckliga näck fram av bönamöte. Hettar är särskilt att det värsta är att vi är till herra skoraren när man sänder arbetsmann ut till skoren. Så arbetsmann är fajer och skoren är stor. Så leter du Brynleif, vi tar som att haft att här år. Men minst till, kanske han sänder till er kvar sidor att ha. Här kommer han vid ödla möjligen intryck. Det är att vänt herran och bärtje. Och så herren under tog ta. Hujene, så har han kom hindringen och väg. Men så säger han i 14 vers, ta vänt i Herren sär till Gideon och säger för av steg och i hässar styrtje tuin ta i han inte vär. Och så säger han vidare i 15 vers, men han svärar ju hon, hör mig här. Gud skall jag kunna frälsa Israel. Släkt mån är gjort han och i minst till våra tujor med Nasse och er yngster av fätre hos och mån. Nu är han äckliga vanlig. Men Herren vet vad hölstre är. Det är inte det som han inser att få fram lörjer. Nej, han inser att få det som han är åpenbära vid antasynum. Det är det och vi skulle häva fram ta vid i det ontsjö. Och så
sier han i 24. vers. Ta røste Gideon her, Herren og altar, og kalla i te. Herren er frier, te stender enn i det, og i ofra ABC reita. Herren er frier. Vit hava en minne, hava haft en minne her i morgon, om te altar som Herren Jesus er. Han legger seg av krossens planka, at han er frier okkara, teva vi minst om i henta morgon. Og så slår vi færre iver i kjenta kapittel. Det har lyst til at vi er etter en. Og så kjørte Gideon seg til, og han fyrer sted vi 32,000 mann. Nei, sier Herren. Det er nekk for nekk, men hvor er helt det for nekk menn? Han skulle vinne. Han var rettet der. Men til det som Herren sier vi igjen, at hvis jeg lette ikke færre stav i ødland som månen og til vinna, så får jeg tid til å rosa til kunne jeg avtøy at jeg tar vinna. Men Herren vil ha alle ærene i ødland. Og jeg skal nevne det her. Øysen nu i næringstøy, at det er en mynd av tøyk hos han visker. Han sier her, i Jesus brev nummer 2:8, at han nå er det frelst, vi trygg, og det er ikke av dere selv, det er gav av Guds, ikke av versken, for han skal røse seg. Så sier han, og vi er smøy hans her. Smøy enn det taler til, han nok snakker det. Jeg kan ikke klare det. Og så sier han, skapt i Kristi Jesus til gavversk, som han fram og undan har lagt til røyer av hvis det livet har. Nå? Ta det etna så løy vi okkar alt, og at han slipper av visk og jøk nok, da hever han alle ærene selv. Han har lagt alt til høyla til røy. Han har skapt, skapa, det som jeg sier, at kanskje evnet han her taler seg om til, men at skapa vien, det klarer jeg ikke. Men det er just det som god til skapt og tære mer som kjenner han. Han har skapt og nytt løy og i okk. Ikke veldig? Jo, det er veldig. Då och så minkar han vid 22,000, nu 20,000 efter. Nej, det är efter för nek. Och så minkar han efter. Bättre för om man att man är annan här och får så här att dräcka. Tar lätt sig knä här och så var det näkrar som tog upp i läckvan och fink sig så att dräcka ur läckvan. Tøy skal du teka. Det var 300 manns. Hvor skal jeg teka tøy? Hvor skal jeg teka hinar som lødde seg ned og drekka i ånda? Nei, terga ikke. Hvor? Hvis vi er i ferie om man i ånda og lagt meg ned her og drukker og fortsatt kom at han av meg, så er han tykker meg at han fra. Jeg er ikke mye stein fire av hver våtna klar og tæka ni rúi svo drekka og hitja til fudjundan hver han kjem það fyrir að klæri og tæva tæva svo gút innstu við snér og svo færa þar og svo færa þar hvað sjöldu það svo þetta fjóru hættu það spjátt og allt möglu svo að klart þetta fjóru grudj við snér nætt ekki higgi brún. Han sier så løy her i kjenta kapitlet og 19. vers. Gideon og tar 100 menn, han bytte der 100 her og 100 her og 100 her. Imsa stannes her. Gideon og tar 100 menn og tjahone vore, kom nu tatt av tilhalt. Og til hver ta i midtast av nattavakten tog vi. Nere til, nattavakten er fra klokkan 6. Den första nattavakten till klockan 6 till klockan 12 och mittast av nattavakten om 4 timmar. Och från klockan 12 till 2 är den mittast av nattavakten och så från klockan 2 till 6 är den 17 nattavakten. Så är svaret här i tjata hem. Klockan 12. Och tog vi
Tar hadde just sett vaktamenn. Tar blåste ta og i hodnen. Og tar brot og sunt og krukkenar som tar høtte og i hånden. Kvæt var ui krukkenon som tar høtte og i hånden. Kvæt var ui krukkenon. Her var ljøs faklar og i krukkenon. Og tar brot og krukkenar sunt. Ta eg og to sunt og broten. Sunt og sårei. Ta kunne vi lysa for Kristus. Og det var det som det gjørte. Nu lyste facklaner ut ur krukkunum og krukkuna var sunt og sårajar. Tar blåste i hodnen i alla trutje flokkaner og brot og sunt og krukkuna, tjunda vers, vid vinstri hånd og tauk og tar kindlaner og i högri hånd hødde tar hodnen i blåste ut av og tar röpte svör för herran og svör för Gideon. Og ett vers at her, tar vore standande her, som tar stav. Det är omrant av det standande här som hade nu sagt och kvör av synen steg i synen runt han om till allt ta vakna i alla herren och ta skaur i råp och flytt. Så lös viska i herren i tjöknen och han fick alla äran. Han är inte brötter kära viner. Han vill ha alla ärena ta i hans siknar. Så lois fyrt a vera framöver. Så miss ikkje mauti om du føler det kanska ussalian og nøyte verdan. Så lois a viska fyrr herran. Han veit kvad hulster ui okk. Ma herren signet at det gjørt i okkara fyrr så stavra navnskjeld. Amen. Ja, så får jag det synja nummer 824, samband underfullt. Samband underfullt, glädje fyller mig. Take
Elden trygt du Guds Jehovas hånd. Hej. God dag. Jag hugger om ett ämne som heter Kristus tröst akara. Kristus tröst akara. Det är också om det frälsorna som är i Kristus Jesus. Så vi är en lust ofta på ämskan. Mata til imsk år som lyser etta, og ett et år trøst. Så trøst er mest ikke bare til at du ukkar, til at en som er nybaktør, men trøst er eisen til et uset til nekka som skapar allit, eller at treste i løvnsjåken. Og som jeg er høyre atras at egna løy, så kunne jeg huksa, så da jeg kom til tryggva Jesus, så at jeg ett som jag kände till. Det är den trösten som han gav mig. Vid det stöv jag var i. Och som man lever liv och ämnes kommer in alene i tjocken utland. Så det är ett nytt hem i löten. Det här kommer tydligt fram efter. Det är det som är den verkliga trösten som kommer. Jag också om en man som sa detta att Kristus är tröst och kram. Det är, jag ska lycka om vi sa det till Lukas 2. Det är Simeon. Det är Maria och Josef kom ner i templet vid barnet Jesus. Jag läser här om Simeon. Kapitel 2, Lukas 2, vers 25. Det ständer om den här mannen att han var, jag kan gott läsa det. I Jerusalem var han med i att Simeon. Hans män var rättvisor och åtta års god. Och han vantade tröst Israels. Han vantade tröst Israels. Och det som så han är uppenbara, Helianten var givet, det som så Helianten är uppenbara för honom. Det är till nästa verset. Honom, vers 60, och honom var uppenbara av Helianten, han skulle inte sucha dig igen. För han är i sig hans salvaja, herrans, det är Messias. Så att han tröst Israels och en salva i Herrens Messias till det samma. Och läs och gå han som kommer här och får batten i handerna. Och säger han vers 30, eller vers 20. Herre, nu lät du tänar till en färda hen i frie som du har sagt. Till ej må in i att säga frälso till en. Så en salvaje som är Messias, Kristus, han är tröst Israels, han är frälsa och grann. Det är också om, jag vet ju, i Apostlarsöne 4, inte bara tänka tre ting fram här på en som var det tydligt att visa vad det märker att Kristus är tröst med en. Og det tror jeg tingene er, som skal vise at det er Kristus er vogn, Kristus er vissa, og Kristus er, eller frelsen er einfullt, enkel. Så jeg kan slå på Apostlesson 4, jeg skal ikke lese det, snakke her, bare jeg vil se det. Apostlesson 4. Her er det Peter Johannes, som han var akkurat grøttet mann, og i samband med grøttet han så prædiket der evangeliet med Jesus Kristus. Og det var ikke stomt at han var religiøs leieren her. Og i 42 stendte at her, alt det å si, at han religiøs leieren her, var ytler om at han lærte folket, og Jesus kunngjørte oppreistene fra hin og deg.
Så Jesus Kristi oppreisen fra en deg. Og dette vogn akkurat. Og Paulus skriver i Thessalonikbrevet her, første Thessalonika 4, om at det at det deg skulle rysa først, og så vi hinner riktig bort og ombrøyt. Så sier han ved enda nesten her, han tar seg faktisk oppreisen her løyve, trøst i dag for annan, vi har sin åren. At det her sluttjuger at oppreisen og eisen er en trøst, vognen og oppreisen. Så enten er ikke enten. Enten er begynnen til en av å legge seg ved herren. Vi ser hver nye i kapittel 4 og vers 20. Då talar Peter till jag ser en av tusen männar stannar här och jag hör han. Han säger, så skulle tid allir och allt folk Israels vita. De skulle vita att vid namnet Jesus Krist Nazareans som till krossfest då. Men så god vakt upp från en dag. Vi honom er till att hälsa den friska för en till kvar. Till att året vita som jag också om akkurat här som förrän. Det är att du kan anna visse om att Kristus är tröstagare. Det är Johannes vid Petri. Petri tar sig av Johannes vid en. Johannes skriver brev sätten i lövnen. För Johannes har brev 5.13. Här säger han detta att detta har vi skrivit till tickare för att du skulle vita att det är av ett löv tid och tyckvar namn Guds sonar. Ta i tropan på råten vi är av cirka 15 andra. Så vet jag särskilt här om att jag kommer efter till då Brunalia. Och känna slävaren som var ta att det var skriften ena, Kristus ena, Nai ena, allt det. Men hendan trubåten skapte eisen en mot trubånd, eller det er kallet mot reformation. Og en kjente meg over innanfor så her mot trubåten, kan man sige, en katolikker. Det var en som heter kardinal Robert Bellarmine. Han levde fra 1542 til 1621. Han var måttmiddelig med det. Han var en personlig rådgiv til loker Kjolle Pavan. Og i ytterligere nere som trobade kom vi, så sier han til ham, nere med herren. Han sier at den største troarvittlan ved trobadene, han sier til troarvissa. Vi tror jeg vissa. Vi stiller av troarvissa. Kanska, sier han, kanska omkring de helgemennene som har livet så perfekt liv, er kanska at her kunne si det. Vi visse. Hvis det så det seg at dere skulle legge noe træt, det som Kristus gjørst, skulle dere omgående få fotla viss. Omgående. Så det som kunne gjøre dere fotla viss, det er det som at det er Kristus ene, at det er bare hans verk som går ut av til freds. Kristus pluss ikke anna. Jeg husker om da jeg var enkre, så var det et som jeg kjente evangeliet godt om at jeg vet at trygg var Jesus så skal du være frelst. Ja. Men det som jeg støtts for, jeg leiter så øyne akkurat i min sjalven, det finnes jeg trunna om jeg er heiene, så fokuset vi er inne etter mer, det finnes jeg trunna her. Det var ikke før jeg tok en av min sjalven. Jeg heldte pæta leit inn i meg sjalven etter tog som jeg mer til frelse og ut etter, og jeg er Kristus. Og da jeg sa det var Kristus var krossfester fyrir meg og alt var galt det her gav mer hvis jeg gjør det. Etter at jeg lykker å nevne tve ting som er en høttan målte disse trøstene som gav Kristus. Og kjenne ytterligere at det er i Apostlesund 15 om at
Jötan ta kom till Antiochia så att det är att det är nog att Kristus är nog att man lär dig omköra och halda motslån allt det där. Långt att ta först det, ta börjar jag man att lätta och att träa Kristus. Och ända Paulus där, ända i Jerusalem och ta sig i sig på slan, hur ser det? Ja? Och det är först att säga det är inte det. Då sänder du i Apostelsen 15 här att så det hör till bojene, alltså var det trösta er. Och vi glädjer trösten om det här. Så snäga blir det pilla vid att det är att till Kristus ena så kommer det att täcka vissna och trösten som Kristus är. Det har sett något som jag alltid också om. Det är något som ut det är den större hötan. Det är något som ens kunde kalla progressive Christianity. Progressive, det är framborare kristendomar. Det liksom ligger ute till att och det kom långt. Och det är inte att vi att det är nere i Apostlagärningarna 1 och det kom långt. Så får man att tolka biblarna och evangeliet på något sätt för att det ska passa in här som det är det. Och vi tror så kommer det kanske ett annat evangelium. Vi ska ända. Jag också bara om att det är två tingen här som visst är en som inte känner Jesus och inte känner så tröstena som han häver så är tröstena att finna i Jesu. Paulus han ändrar sig av prätikerna i kapitel 4. Han säger och frälser inte någon öron och hällde inte någon annan namn under himlen givet med de människor som de skulle vara frälst vid. Så det är Jesus som du är frälst vid. Och hin så gärna han att to fear multitude trust is given trust. Multitude trust is given trust. Det som jag finner gärna trust här ans till det jag finner gärna först. Ta i Jesus och Johannes säger han bier. Då säger han som tog och sent med i heimen av eisen är sent till i heimen. Så den här trösten som ågra finner trost herrans. Han ska också göra vi är. Som kvart i morgon. Jag sitter oss om att göra vi är till andra. Och det är eisen ni kunde uppleva. Så trösterna som är. Med Kristus. Amen. Hej, till tackar för att vi kunde komma och till gott att vara här i LM. Till ett som herren har talat till mig, eller ett som har malt i hötnamar. Till ett här som ständigt kallar bra honom. Till frälse har Kristus gjort och fröjar. Standet till faster och lärde till att inte attra lägga under saltonsåg. Og så er det til her, hva er Sjaldoms og Djevelen, han doer vel å få vidleit dere. Menneskene, de kjent at de skal være god der, og kanskje vidt selv som mennesker fordømer dere. Så vidt er det skjøt å fære vekk fra hessen som han skriver her, at jeg vet det just fri ved Kristus. Og så et annet skriftsted som jeg etter at hette åter som han skriver som er lagt av åken, hette ikke det som Jesus vil. Det som Jesus sier til er til ikke åk mot at ikke hun og lære av mer til er i spekfør og emjuker av hjärsta så skulle det finne salen til er fri fullt. Til åkmøyte gaglet og byrra mine løtt. Hette det som Jesus hever at bjåa, han hever ikkje hitt åkje at vi skulle live under lov, eller vi skulle gjere.
annat skriftställe som jag lät att tacka nu Arn med Jevas till er. Er ditt nært, han som fer innjøkne med, vil frelster. Og han kan genge inn og genge ut og finne føje. Da jeg bøttene var små, og så var en dronker som var nok snakk til åkken, som tjekket klasse sammen med sonen til åkken, og han var nok snakk hjem til åkken. Og så en dag inn jeg kom faktisk hjem og vant av tog i, eller så veis, og sender parten. Og da jeg kom inn, og skulle komme inn i gongen, og sa inn i køtjen, så sa jeg at han stod ved åpne køleskap, hessen dronkerne. Og jeg akkurat hukte, og han ble ordentlig ved hva han gjør inn i køleskapen som er. Og dette vuste meg, lærte meg dette, vi som er endefødt ved Kristus, vi tar var sånne rett, at genge inn og genge ut, det är så fantastiskt. Och tann kvulten och tann siren mot inte lätta djävulen för att stäva i. Till Kristus bötte för allt av Golgata. Det är fantastiskt. Allt vi skulle ändra arn. Här är vi att komma framför dig här och vi tacka för det. Ett år här är som tog Hevige okkun harri at tu valdi at elska okkun harri og tu sendi son tvin a koma her. Harri, takk fyrir at han bøtti fyrir syndnar som vi hefa gjørst og som vi færa gjerra, harri. Hjálp okkun a lífa eit sikrandi lúv, harri, og i sinu tvin, harri. Takk fyrir at vi kunne koma her i dag, harri. Takk fyrir elem, harri, samkomna, harri. Takk for det versk som de gjør, Herre. Vært av Taimon, Herre, og Taimon som tjener, Herre. Sikna deg, Herre, og vært av Taimon. Det ber vi dem. Amen. Tänk att mikrofonen är annan. Trykva Jesus El trykk og så hausens van Nu er sang og tro er glede Nu er ivan og dur lang Åt han frigjør Jesus gav Kvila som Check the time.
vegna ber. O ta ujan son deloit me djördis tryggna salen klär. O ta frior Jesus gav kvöjla som är älkänt. Jesper på chatten.